51-25 eller 51-26. År 2009 anmäldes 86 281. Så. Misshandelsbrott i Sverige 41 705 av dessa klarades upp. Hur stor var risken att ett slumpmässigt utvalt misshandelsbrott inte klarades upp? Så det betyder att vi måste ta skillnaden mellan dem. Det går också att ta hur många procent är det och sen tar ni bort från 100%. Det kan ni göra också, men vi tar den här nu. Så har vi, ursäkta, det prasslade lite där. Då har vi 86 281 subtraherat här med 41 705. Så har vi 44 576. Så sannolikheten att, eller risken att ett slumpmässigt utvalt misshandelsbrott inte klarade upp, så har vi 44 576 dividerat med hur många som är anmälda. Så är det dividerat med 86 281. Så har vi 517, eller ungefär 51,7%.